Tjena Jens. Tjenare. Hur känns det efter 6-3 vinst igår? Ja, jag har lite ändrat inställning mot vad jag förmedlade igår. Det är 3 poäng. Men prestationen var väl ingen höjdare från våran sida. Det var ett dåligt spel med puck. Ja. Tycker vi. Men 3 poäng är 3 poäng. Och så kom ni hem helskinnade och blåsvetsade någon gång mitt i natten, eller? Ja, vi var hemma vid 4 i morse, så det var ju busväder på vägen upp och det var busväder på vägen. Det var nästan värre på vägen hem faktiskt. Ja. Det var många bilar och lastbilar som låg i vägkanterna på vägen hem. Men vi har ju bra busschaufförer som tog oss hem säkert. Ja, det är skönt. Sen har vi lite nyheter. Jajamän. Är det någonting om laget som vi kan berätta som positiva nyheter? Ja, vi har ju förlängt med en spelare för nästa år. Oskar Nordin har valt att förlänga med oss och vara med på den här resan. Oskar kom ju till den här säsongen från Modos organisation, var utlånad till Östersund förra året, spelade Allsvenskan. Oskar är en spelare som har spelat på högre nivå, som vet vad som krävs för att spela på den nivån, och är en spelare som gör andra spelare bättre hos oss och duktig på att driva spelet i en kedja, tycker vi. En kille som ställer höga krav på sig själv och på lagkamrater och på oss ledare, att vi har en bra daglig verksamhet varje dag. Så det känns väldigt roligt att ha med Oskar på den här resan. Oskar och Wikström är ju då klara för nästa säsong, som har skrivit om kontrakten redan nu. Mm. Vad betyder det att Jonathan och Oskar redan nu signalerar att man vill vara med tröjan? Nej, men det är ju viktigt för oss, och framförallt så är det två duktiga centrar som bra tvåvägscentra båda två, tycker vi, men lite olika egenskaper, men som är med och driver det här laget och som ställer höga krav på omgivningen de är i och sådär. Så det känns väldigt bra med dem på tåget. Mm. Pratade Moska innan och frågade hur det var att åka bussresa upp till Eskilstuna igår. Han tyckte inte det var något större. Han sa, jag bara gillar läget och så gör man någonting bra utav det. Så. Är det lite typiskt Oskar att ha den inställningen, tycker du, att Man antar utmaningen även om ibland det är tufft? Jo, men så är det väl. Oskar är väl ingen som letar ursäkter, utan vill gärna hitta lösningar och problemlösare och lyhörd och frågor. När man inte förstår i spelet så ställer mycket frågor och bra på att kommunicera och som jag sa, och även inte bara ställer frågor för sin egen skull utan för gruppens skull och sådär. Utan det är en ledare både på och utanför isen, tycker vi. Mm. Jättekul. Mm. Jag säger bra jobbat och vi ser fram emot Oskar nästa säsong också. Tack så mycket. Tack. Tjena Oskar. Tjena. Grattis till segern igår. Tack så mycket. Hur kändes det att spöa upp Linden igår? Nej, men vi gör väl ingen jättebra match. Men vi åkte dit, tog 3 poäng och hem. Så det är skönt att ha bockat av den borta resan. 5-6 mil i buss. Eller 5-6 timmar. 40 mil. Hur känns det? Nej, men jag är ganska van, skulle jag ändå säga. Jag är från Norrland, så att man vet hur det känns att sitta ett par timmar. Så det är lugnt för min del. Ja, det är bara att ta utmaningen. Ja. Du, lite positiva nyheter. Du har förlängt redan nu till nästa säsong med oss. Ja, exakt. Hur känns detta? Ja, det känns fantastiskt. Det trivs väldigt bra här. Grymma förutsättningar. Gym, dubbladdar. Omklädningsrummet är liksom så lyxigt för att det kommer ut. Så att, suveränt. Ja. Hur känns det med gänget här och spelsystemet? Är det något som passar din spelstil och din utvecklingskurva framåt, tror du? Ja, men det gör det. Jag tycker ändå att jag kan använda de bitar jag är bra på. Få bra förtroende från Jens. Sen laget säger alltså grymt. Det är många yngre killar i år, men alla är väldigt drivna. Klubben har ju ett mål liksom, och det är det där man vill vara. Liksom. Man vill ju alltid bli bättre. Mm. Och om föreningen vill bli bättre så blir det liksom en bra cirkel på det, va? Känns som du har hittat lite fin kemi i din kedja där med två lekkamrater. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Ekholm är en fantastisk målskytt. En riktigt skön kille som jag lärt känna väldigt mycket. Och Persson är ju en puckartist. Så att, det är nära att få spela med dem. Och vi har grymt kul nu. Ja. På träningar och på match. Så att, Har det varit stor omställning, tycker du, från förra säsongen när du spelade i en annan klubb och kommer till Trojan? Ja, men lite grann. Jag har alltid spelat där uppe. Jag har aldrig varit här nere liksom, så att det är klart det blev det. Sen kom jag från en ganska mindre bra säsong för min del. Så att, ja,
Det har varit stor skillnad, men bara nyttigt som person utanför isen och även som hockeyspelare, tror jag. Mm. Vi är ju väldigt glada från klubbens sida att vi redan nu har både dig och Jonathan Wikström klara med förlängning till nästa säsong. Så att vi önskar ju dig lycka till och vi är väldigt glada att ha med dig på resan. Så känns jättebra, Oskar. Det känns bra. Tack.